Rörelse, det är klart för startlopp 8, V65, sjätte och sista avdelning. Här har vi 12 ekipage samlade bakom startbilen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V65 avslutningen, invändigt nummer 1 Dasa Snabb. Har på sin utsida nummer 2 Robin Laser. Här kommer 4 Oberon FH och tar över. 4 Oberon FH i ledningen med 7 Pioneer FH på utsidan. Bakifrån också nummer 8 Tofu som nu finns först i andra spår. Då nummer 7 Pioneer FH har tagit över ur den första kurvan. Med nummer 7 Pioneer FH i ledningen. 8 Tofu på utsidan. Där bakom följer 4 Oberon FH. Halvvarvet 2 km tiden 08,5. Då trycker Åke Svanstedt sig till ledningen med 8 Tofu ut på slutrundan följd av 7 Pioneer FH, 4 Oberon FH och sedan skinner spår 1 Dasa Snabb. Först i andra spår en bit ner, nummer 2 Robin Laser via tredje spår, avancerar 3 Il Divo som nu landar först i andra spår. Tredje utvändigt för 9 Mr. Pellegrino, fjärde utvändigt 6 Outstanding Knight. Sedan i andra spår nummer 12 Photocopy K. Där bakom i andra spår också har vi nummer 5 Mr. QL, varvet på 12,6. Tittar vi invändigt så har vi fjärde invändigt 10 Precious Value. Där bakom på innerspår 11 Mr. Jeff i år. Då har de i slutsvängen mindre än 500 meter kvar för ledande 8 Tofu som utvändigt har 3 Il Divo. I tredje spår avancerar 9 Mr. Pellegrino. Medan bakom som tvåa i tredje spår 6 Outstanding Knight i rygg på ledaren 7 Pioneer FH. Det är 8 Tofu som leder vid upploppets början. Har 200 meter till linjen, 3 Il Divo på utsidan. 7 Pioneer FH ner på stretchen längre ut. 9 Mr. Pellegrino. Det är 7 Pioneer FH som går bäst här. Har den klart bästa farten mot mål. 7 Pioneer FH. Diskvalificerad nummer 4, Oberon FH. Resultatlopp 8, V65-6. Här segrade nummer 7 Pioneer FH och Preben Kjärsgård. Före 8 Tofu, Åke Svanstedt och 1 Asa Snabb, Kenneth Haugstad. Ordningsföljd 7-8-1. Segrande 7 Pioneer FH är uppfödd i Danmark. Ägd av Erik Linde och J.K. Sørensen Danmark. Tränad och körd av Preben Kjærsgaard. Vi hälsar kretsen kring Pioneer FH och välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda! Preben Kjærsgaard, han kör lopp enligt en
Har vi lugn? Rättvis. Tack ska du ha. Vad säger du om styrning? Ja, men det blir ju ett riktigt upplägg för den häst. Han är bäst för start och bäst till slut. När han får sådana lugn så kan jag inte klaga på någonting. Och nu utvecklas han, utvecklas. Ja, det ser sådan ut, og det har jeg også regnet med, men man kan jo tit tage fejl. Var du någonting som du inte var lite nöjd med honom i dag? Absolut inte. Nästa lopp, har du kollat någonting på det? Nej, vi får läsa lite på propperna och så se. Vi har ju varit 75 gånger med, men det är ju stilt köpt, för han har ju inte så högt upp ännu. Har du inte mer att säga? Har du något mer att säga? Nej, jag säger bara tack för ikväll. Det var nöjd, jag är nöjd med det. Tack så mycket. Jag säger också till Premium Cashgård som visar upp Pioner FO i ett jättefint skick. Han vinner V65 avdelning 6. Segerflering lopp 8 V656. Här kommer nummer 7 Pioneer FO, tränad och körd av Preben Kjersgård.